Hallå allesammans, roligt att se att ni är så aktiva i chatten. André heter jag, det är jag som kommer att leda programmet sen. Men jag känner igen de flesta av er som skriver i alla fall. Jesper R skriver hej och Solen 5 skriver hej. Och många fler är med här också. Anjogo som är här också, roligt. Anmo är med och det är kyckling emojis, härligt. The End, Wildboy 83, Kitty 54, Kissy Lill, Hammartjej. Hej alla pigga och glada. Ja, hej verkligen. Laddad för söndag, skriver Jesper. Ja, det var nu på söndag som du skulle komma till studion. Var det inte så? Jag kommer vara där i alla fall. Miss G i Järvsö, eller i Bollnäs tror jag det stod när du har vunnit någon gång, skriver glad påsk allihopa. Ja, det är verkligen en härlig uppladdning vi har haft hela veckan här inför påsken. Det har varit många vinnare med vad vi har, de här påskäggen, 1 000 kronor i kontanter extra utöver det som man kan vinna i bingospelen och på Julia och sådär. Vilket är härligt. Och sen så kommer vi köra hela nästa vecka också. Såklart, även måndag, trots att det är annandag påsk, så är det ju trots allt en måndag. Och då sänder vi måndag, tisdag, onsdag, torsdag. Och då kommer Perra tillbaka. Jag kommer prata om det lite grann sen. Lite senare i programmet. Anonyma jag är med och In Ed är med. Hej alla glada, önskar alla en skön påsk. Anjogos vill att jag ska sjunga något. Helt utan ackompanjemang. Vad vill jag att jag ska sjunga, Anjogos? Skriv det, så ska vi se om jag kan bjuda på ett par toner. Jag kan inte lova att det blir särskilt vackert utan instrument till. Jag kan presentera Tobbe så länge. Tjena, tjena. Är det bra, eller? Ja, det är bra. Härligt. Och har du gjort något kul sen sist? Jag har gjort mycket kul. Jag gör alltid mycket kul. Härligt att höra. Hej, hej. Det var hälsan var det i chatten här. Ja, du är det hemlighetsfull. Det är ju mest jobb faktiskt. Men nu i helgen blir det väl lite kul. Ja, verkligen. Vilken påsksändning vi ska ha. Och, ja, absolut. Du får skvallra lite sen om det är några direkta helgplaner eller sådär. Eller, det kanske är lite skönt att hålla det lite öppet också. Ja, det är... Vi får se vad det blir helt enkelt. Det får vi se. Att det är någonting med påsken som inte är lika tidsatt, i alla fall i mitt liv. Att det inte är lika mycket som ska hända på bestämda påskslag, eller klockslag, som det är över jul i alla fall. Och det gör att man kan hitta på lite olika saker. Ska vi se, 16 grader varmt ute nu, skriver Colli. Banny med från Järfälla och Kitty 54 skriver hej till dig här också, Tobbe. Jag tänkte faktiskt i helgen att jag skulle ge mig ut. Jag har ju min lilla fritidsbåt. En gammal segelbåt som vi köpte för jättelite pengar. Som vi har reparerat lite, en god vän och jag. Och sen några år tillbaka så har jag den själv. Och det kommer bli lite fint väder i nere i Göteborg här. Så att jag tänker att jag ska vara ute och skrapa lite bottenfärg och måla lite ny bottenfärg. Och så ska man ju tvätta och man ska polera och man ska vaxa lite sådär och göra den fin. Jag brukar annars fylla år på påsken vid Superwoman. Ja, påsken, det pratar vi om i måndags, varför den byter datum varje år. Så att, så kan det vara att man tajmar in det med sin födelsedag om man fyller år mellan den, vad var det nu, 22 mars och 25 april någonting. Är det nere i... det förstod jag inte riktigt. Ska vi se, Susanna Vetel, byta däck är också dags. Det har du helt rätt i. Får man inte glömma, sen finns det de som har dubbfria däck. Såklart också. Nu är det inte lång tid kvar. Vad säger du, Tobbe? Hur många minuter är det kvar? Det är 3 minuter. 3 minuter ungefär. Sjung då! Jag hade en gång en båt. Jag hade en gång en båt med segel och ruff och köl. Men det var för länge sen, så länge sen. Svara mig du, var är den nu? Jag bara undrar, var är den nu? Ja, det är en underbar låt. Vad hette den turnén? Det var ju Cornelis Vreeswijk, Ann-Louise Hansson och Fred Åkerström tror jag som var ute på en turné. Den hette Visor och andra oförskämdheter eller något sånt där. Och om jag inte minns fel så var det lite, blev det lite kaosartad start på den här turnén. För att de hade... bestämt att sjunga i ett konserthus. Någonstans var det, jag minns inte vart. Och så har jag ringt hit tv så de skulle göra en jättefin inspelning av den här konserten. Det var bara att arrangören hade missat en viktig grej. Och det var ju att sälja biljetter, att annonsera om det här. Så att det var tomma lokaler med en helt kamerateam där.
för att filma när de skulle sjunga in det här. Riktigt här misslyckande egentligen. Men det blev en vacker konsert och ett album som såldes väldigt bra. Så bra att de faktiskt fick en Grammis, höll jag på att säga. Kan det ha varit en Grammis? Ja, de fick pris i alla fall. Det var, kanske var platinum eller något de sålde, eller guld. Och då berättade Ann-Louise Hansson, när jag träffade henne för ett gäng år sedan, hon gjorde då en turné tillsammans med Siv Malmqvist och Lill-Babs. Och då berättade hon att Cornelis hade blivit lite på örat och råkat sätta sig på skivan så att den knäcktes på festen. Ja, han hade många sidor den där mannen, men en skicklig låtskrivare, det var han verkligen. Nu är det inte lång tid kvar, så nu ska vi förbereda det sista. Vi ses om en liten stund, för då ska vi dra igång veckans sista Bingolotto Express. Och det ska vara bingospel, extra utlottningar och massa annat härligt såklart. Vi ses snart.